skulle göra en jätterolig video. Och idag tänkte jag att jag skulle reagera på typ mina första videos. Och de är väldigt, väldigt dåliga. Och det var ett tag sedan jag såg dem. Så jag tänkte att jag skulle reagera när jag kollade på dem. Och alltså jag vill egentligen inte göra det här, för det är sjukt pinsamt. Och det är alltså sjukt dåliga videos. Men jag tänker att det kanske kan bli en rolig video ändå, så jag tycker att vi sätter igång och börjar kolla. Så den första videon jag tänkte kolla på heter Minihal, och den la jag upp den 8 juni 2013 och har 109 visningar och en tumme upp faktiskt. Och det här kommer bli så pinsamt. Ja, men ja, jag tycker att vi börjar kolla. Hej, idag tänkte jag göra en liten minihaul. Det första jag köpte, det var ett nagellack från Nordic Cap. Och färgen är väldigt knallgul. Och den kostar 10 kronor. Det andra jag köpte, det var ett Nivea vitamin shake. I smaken akibär och vilt äpple. Och det kostade 22,95. Hej då, vi ses i nästa video. I nästa video så blir det en first impression slash review på den här Nivea vitamin shake. Ja, det var 39 sekunder. Ingen lång video. För det första, alltså shit vad jag har förändrat. Jag ser jätteliten och jätteannorlunda ut där. Men alltså alla de här övergångarna och alltså vad säger jag ens? Det är jätteonödig information. Jag började, alltså jag har köpt två saker. Jag kommer ihåg att jag köpte bara de här grejerna för att kunna göra en haul. Åh, herregud. ja. Jag har förändrats ganska mycket tycker jag. Och det är nog ganska tur. För det här var inte speciellt bra ni frågar mig. Usch vad pinsamt. Ja. Jag tycker vi tar nästa video. Och som vi såg i förra videon så... min nästa video, first impression slash review på Nivea Vitamin Shake. Och den här är 2 minuter och 10 sekunder och har 258 visningar. Och den här la jag upp samma dag, den 8 juni 2013. Så ja, vi får börja kolla på den också då. Hej, nu tänkte jag göra en review slash first impression på en Nivea vitamin shake. Den har SPF 10. Det är smaken akibär och vilt äpple. Och har vitamin E, C och B5. Det här står på baksidan. Den innovativa marmorerade formulan. Varför skulle man vilja veta vad det står på baksidan egentligen? Och alltså den här musiken jag har i bakgrunden är alltså så jag klädålig. Och alltså... jag kommer ihåg att jag filmade det här med min skoldator. Så det är ju ingen bra kvalitet om vi säger så. Men jag skäms. Vi sätter på igen. B-vitamin shake. Kombinera intensiv fukt och en blandning av fruktextrakt med vitaminer för mjuka läppar med vacker och naturlig färg. Nu så ska jag öppna den. Så här ser den ut. Okej, nu ska jag prova den. Ja, den ger ju lite färg, men inte så jättemycket. Den luktar väldigt gott, så smakar den gott också. Och så har den ju SPF 10. Så om man inte ser där, men man ser det. Där. Och så är det väldigt återfuktande. Och det är bra. För att den här produkten skulle få 5 av 5 lypsyl. Så skulle jag vilja att den hade SPF 30. Och lite mer färg. Okej, nu ska jag swatcha. Och. Det blir ju inte så mycket färg som ni ser, men det är den. Hoppas ni gillar den här first impression på den här Nivea vitamin shake. Så ses vi i nästa video. Hej då!
Den var ju inte mycket bättre där. Alltså det är ju så pinsamt. Men jag kan, alltså jag ser så himla liten ut. Och, alltså jag visar så himla onödiga grejer liksom. Jag kunde snabbspåret eller gjort någonting, men nej. Det gjorde jag. Jag har faktiskt 3 likes på den här videon. Inga kommentarer, men 3 likes är det. Nu tycker jag att vi tar en sista video och det är faktiskt min 6:e video. Och den heter Umeåhal och så är det Lindex, Salt, Europen och Kappahl. Den har 142 visningar och har 4 likes. Inga kommentarer där heller, men det är 3 minuter och 34 sekunder så jag tycker vi sätter igång. Alltså musiken är ju inte bra. Hej, nu är jag uppe hos min farfar Umeå. Alltså det första jag tänker på, alltså vad är det för ful liksom? Det första jag tänker på, alltså hur har jag ställt min dator? Alltså det är skitfult, alltså att jag sitter där som en liten plupp nere i hörnet liksom. Ja, fortsätter. Här är det faktiskt lugg. Och 2 dagar sedan så var jag på stan och så köpte jag lite saker, så tänkte jag visa det. Först så var jag inne på Europen. Och där så köpte jag 2 saker. Först så köpte jag det här halsbandet. Det är en guldkedja och så är det en liten gul mustasch. Och det här kostade 89 kronor. Alltså på den Europen som jag var på så var det 50% alldeles mycket. Så då kostade den 44,50. Och så köpte jag också de här mustaschörhängena. Och de kostade 59 kronor. Men jag måste bara säga, jag tycker ändå jag passade ganska bra i look, om vi säger så. Tycker jag, jag var ganska söt där. Så när det var 50% så kostade de 29,50. Sen så var jag inne på Kappahl. Och där så köpte jag ett par helt vanliga vita leggings. Och så är det spets med neuron. Jag kommer så ihåg när man köpte sådana där leggings, så hade spets där jag älskade sådana leggings. Men nu för tiden ser man aldrig sådana, de är ganska ute, men alltså jag kommer ihåg att jag älskade sådana leggings. De är helt vanliga vita leggings då, och de kostade 149 kronor. Sen så var jag inne på Lindex. Och där så köpte jag de här jättefina militärskåken. Och de kostade 199 kronor. Sen fick jag in på Paul. Och det finns ju inte i Göteborg där jag bor, så då passar jag på att gå in där. Det första jag köpte då, det var den här jättesöta lavendellila stickade tröjan. Och den är såhär jättetunn och mysig som man kan ha på kvällarna. Och från början så kostar den här 399. Och nu kostar den 100 kronor. Och så köpte jag den här också. Eller jag fick den här av min farmor. Det är såhär mintgrön. Och så blir det som en kjol. Och så den klänningen var faktiskt väldigt, väldigt fint. Och den är jättesöt. Och den kostade 199 kronor. Och den ser ut först så. Och den är alltså minkgrön, men den ser ganska vit ut tror jag. Ja, men den ska jag missa mig då. Så det var denna halvvideo. Så jag hoppas att ni tycker om den. Så ses vi i nästa video. Hej då! Ja! Var den sista videon jag tänkte att jag skulle kolla på. Och alltså, jag tyckte att jag var väldigt gullig i look. Och mitt hår var väldigt fint där. Men, ja.
ja. Alltså det är ju inga bra videor som vi säger så, de är ju, ja, ja, det finns mycket man kan förbättra med dem. Men det är nog ganska kul att ha dem så man kan se tillbaka på dem sen när man är äldre. Men de är ju lite pinsamma, men ja, så får det vara. Men jag hoppas att ni gillar den här videon. Och vill ni att jag ska reagera på något mer så får ni gärna kommentera ner i beskrivningen vad ni vill att jag ska reagera på. Men jag hoppas att ni gillar den här videon, så hörs i nästa video. Hej då! Let me roam your body freely. No inhibition, no fear. How deep is your love? Is it like the ocean?